Datorer som man kopplade till tvn, som till exempel VIC-20 eller Commodore 64, hade ett mindre område i mitten som kunde visa grafik, väl synligt på alla modeller av tv-apparater. Resten kallades för borden. Både bakgrunden i den aktiva ytan och borden kunde färgsättas. Minnesadressen som håller bordens färg på 64 är 53280. Varje minnesadress innehåller en byte, alltså 8 bitar eller 8 ettor och nollor. Kommandot man använder för att sätta en byte heter poke. Poke tar en minnesadress och en byte att skriva på minnesadressen som argument. Det finns 16 tillgängliga färger där 0 betyder svart. Man kan alltså göra borden svart genom att skriva poke 53280,0. Varje byte innehåller 8 bitar. Det ger oss 256 olika kombinationer från 0 till 255. Men eftersom Commodore 64 bara kunde visa 16 olika färger används bara de 4 första bitarna i minnesadressen i fråga. Man läser baklänges så de 4 första är alltså de 4 från höger. Färgen blå råkar ha värdet 6, så poke 53280,6 ger blå border. 6 har bitmönstret 0000 0110. Och eftersom det bara är de 4 första bitarna som läses av är det 0110 som är intressant. Talet 102 har bitmönstret 0110110, vilket betyder att poke 53280,102 också ger blå border. De 4 första bitarna är ju fortfarande 0110. Detsamma gäller för bakgrundsfärgen innanför borden, men den ligger på minnesadressen 53281. Så hur fungerar det här på VIC-20? Även VIC-20 har en palett på 16 färger, precis som Commodore 64, men minnesmodellen ser lite annorlunda ut. VIC-20 använder bara en byte, alltså bara en enda minnesadress för både bakgrund och border. 2x4 bitar får plats i en byte, så det borde inte vara några problem. Minnesadressen i fråga är 36879. Trots att det finns 2x4 bitar tillgängliga så är det endast de 3 första som utgör borden. Detta ger oss bara möjlighet att använda de 8 första färgerna i borden. De 4 sista bitarna anger bakgrundsfärgen. Den bit som återstår, bit nummer 3, används för något som kallas inverterat läge, där förgrundsfärgen täcker bakgrunden. Nu blir det lite trixigt. Tänk att vi vill sätta borden till färg 4 som är lila. Inga problem. Poke 36879,4 gör jobbet. Men om vi nu vill ha blå bakgrund dessutom. Tänk på att texten är blå, så ändra gärna den först. Vi vet sedan tidigare att blå färg har mönstret 0110 och nu vill vi placera ut det här mönstret i de 4 sista bitarna, alltså de 4 till vänster. Värdet 96 har bitmönstret 0110000, vilket spontant känns lämpligt, men eftersom den tredje biten då blir 0 är bakgrunden reverserad. Mönstret som vi är på jakt efter är 0110100, alltså 104, och det gör mycket riktigt bakgrunden blå. Men om vi nu vill bevara borden lila, hur gör vi då? Jo, antingen vet vi om att borden ska vara lila och bakgrunden blå. Och då vet vi att eftersom 6, blå, är 0110 och eftersom 4, lila, är 0100, så borde mönstret vi är på jakt efter vara 0110 0100. Men bit nummer 4 från höger måste vara en etta för att undvika reverserad text, så det vi egentligen vill ha är 0110 1100, alltså 108. Så poke 36879,108 ger oss vår önskade lila border och blå bakgrund. Men vad händer om vi har en godtycklig border och vill ändra bakgrundsfärgen? Kommandot poke skriver minne och kommandot peak läser. Genom att kombinera peak med logiska operatörer kan vi säga att vi vill behålla vissa bitar och ändra på andra. Operatören AND bevarar ett värde om operanden är 1. Låt oss säga att nuvarande borderfärg är cyan och nuvarande bakgrundsfärg är vit, vilket råkar vara VIC-20s ursprungsfärger. Och du vill ändra bakgrundsfärgen till röd, vill vi ha följande bitmönster. 0010 1011. Det första, alltså de till höger, 1011, betyder icke-inverterad färg och turkos border, eftersom 011 är turkos. De sista bitarna, alltså de till vänster, är 0010, vilket betyder röd. Låt oss ändra bakgrundsfärgen utan att påverka borden. Vi kanske inte vet vilken färg den har just nu, vi vill bara ändra bakgrundsfärgen.
Då kan vi använda peak för att lyfta ut nuvarande bitmönster, men välja att bara ta emot de fyra första, alltså nuvarande borderfärg och inverteringsflagga. Genom att köra nuvarande bitmönster mot operatören AND och bitmönstret 0000111, alltså 15, får vi garanterat nollor på de höga bitarna och det faktiska värdet i det låga. Givet att färgerna inte är inverterade och att borden är cyan, ger detta kommando print peak 36879 and 15 svaret 11, vars bitmönster är 0000 1011. Detta mönster bär informationen att borden är cyan, men den säger ingenting om bakgrundens färg. Jämför med 0010 1011, som både säger att borden är cyan och bakgrunden är röd. Låt oss nu säga att vi vill ändra bakgrunden till gul. Då måste vi peta in värdet 0111 på de höga bitarna. Nu råkar 0111 representera talet 7, men samma mönster i de höga bitarna, alltså 0111 0000, är 112. Det här är det enda jag behöver veta. Om jag nu adderar 112 till vad som helst som peak 36879 and 15 ger som svar, blir bakgrundsfärgen ändrad individuellt. Följande kommando: poke 36879, peak 36879 and 15 plus 112 ger gul bakgrundsfärg och bevarad borderfärg. Ett litet knep för att komma fram till just 112 från bitmönstret 0111, alltså 7, är att multiplicera 7 med 16. Jag vill tacka Christer Hessling och Jens Persson, som båda varit vänliga att visa mig tabeller över VIC-20:s minnesmodell, vilket uppskattas.